övning 1 som är en förvärmning till knäböjen som kommer efter. Den här övningen heter Kang Squat. Ser ut så här. Fäller över kroppen. Går ner i en djup knäböj. Går upp i knäböjen. Och kommer upp. Fäller över kroppen. Helt haka i ryggen. Kommer ner i en djup knäböj. Kommer upp. Och ställer dig upp. Den här övningen ska ni göra 10 repetitioner. Och 3 set.